Ytterligare ett barn, en 8-årig pojke, har dött efter den tragiska bussolyckan i Tennessee i USA. Samtidigt berättar mamman till en av de omkomna att busschauffören frågade barnen om de var redo att dö precis innan kraschen. Totalt omkom 6 skolbarn. Det var i måndags eftermiddag lokal tid som en tragisk bussolycka inträffade i Chattanooga i delstaten Tennessee. Bussen med 37 elever körde av vägen och ett träd borrade sig rakt igenom busskroppen och slet upp ett stort hål. 5 skolbarn omkom direkt. Under onsdagen, 2 dagar efter kraschen, twittrade den lokala polisen om att ytterligare ett barn hade dött. Alla omkomna i Tennessee var skolbarn mellan 6 och 9 år.